Det finns två sätt att tjäna pengar på börsen. Det ena är att man är väldigt aktiv själv, letar och gnetar och håller på år ut och år in. Och Det andra är att man är mer passiv. Man månadssparar och låter börsen göra resten. Och Det betyder inte att man har mindre avkastning för att man är passiv. Tvärtom, menar många. Det leder till mer långsiktighet och det gör att man verkligen tjänar de stora pengarna. Nu ska vi prata om ett snabbt enkelt sätt att tjäna pengar på börsen från soffan genom att månadsspara 500 kronor per månad i det här exemplet. Det är ungefär en och om dag, knappt ens det. Och Då har vi 8 avkastning vi räknat på per år netto. Och här ser ni Det rosa det är vårt månadssparande, det vi stoppat in. Och Det gula är vår avkastning, alltså vår vinst. Och Kollar vi efter 35 år då har vi fått ihop mer än en miljon. Och av den för miljonen så är bara 210 000 kronor det som vi stoppat in. Resten, över 860 000, är vår vinst. Allt det här, den här jättevinsten är tack vare att vi sparat över lång tid och fått ränta på ränta-effekten. Skulle vi fortsätta tio år till, ja, då har vi nästan 2,5 miljoner kronor. Så Nu när du ser hur häftigt det blir över lång tid vad hade hänt om du stoppat in 2 500 kronor istället per månad? Jo men Då blir det jättemycket mer, över 12 miljoner på 45 år. Och Om det är så att du där hemma är 30 år gammal och ska spar till pensionen och tänker gå i pension när du är 65 år ja, då har du 35 år på dig. Men även på 35 år så får du över 5 miljoner kronor när det är dags att gå i pension om du följer det här månadssparande exemplet och tjänar 8 netto per år. Vilket är hur fantastiskt som helst! Och nu när du vet hur fantastiskt det här med månadsparande är så här kommer det igång faktiskt på riktigt. Du går in på Nordnet och drar igång ditt månadssparande genom att skapa ett nytt månadssparande. Du väljer hur mycket du ska månadsspara, säg 2000 kronor i det här fallet. och Sen trycker du på Sök fonder och väljer de fonderna du vill ha. I mitt fall så har jag valt en indexfond Sverige, en indexfond Norge, en indexfond Finland. Just dessa tre är ju dessutom gratis på Nordnet. 0% avgift. Men du kan välja vilka fonder som helst. Tryck här på Indexfonder om du vill bara ha indexfonder eller vilka som har högst avkastning, lägst avkastning, eh, lägst avgift. Ni fattar. Och Här till höger har ni mer info om vilka fonder som finns att välja på. Om du inte vill neta, neta, vrida och välja egna fonder för att bygga en portfölj så har vi en färdig lösning för dig. Vi har Nordnet One. En som är mer försiktig, en som är mer balanserad och en som är offensiv. För dig som har långsiktigt och vill ha ränta på ränta och kan ta mer risk, då passar Nordnet One Offensiv oftast bäst. Och Dessutom så har vi månadssparande i ETFer och för er på Nordnet så är det dessutom kortagefritt månadssparande. Så in på Nordnet, starta ditt månadssparande och lycka till!